Och han kämpade så hårt, han bara sov 4 timmar varje dygn. Och han läste och läste och läser man utan riktigt lys, utan bara till ljuset av stearinljus, och fördärvade dina ögon. Och det är precis vad han gjorde. Han blev nästan blind och han fick problem med synen resten av sitt liv. Men han började gå i sin morfars fotspår. 1777 var han avskild präst. Och han gifte sig med en som heter Mary Woolsey. Och han under befrielsekriget från engelsmännen från början 1776. Så var han väldigt patriotisk. Han skrev en del berömda psalmer som sjöngs över hela USA. Och bland annat en som heter... Columbia, Columbia, to glory arise, the queen of the world and the child of the skies, någon som sjöngs av arméerna. Och när kriget var slut så öppnade han sin egen skola uppe i Northampton, där Jonathan Edwards hade haft sin väckelse. Och så var det en rektor på Yale som hette Ezra Stiles. Under tiden så var det väldigt kämpigt, det var ogudaktigt som jag sa. Det var väldigt illa ställt och de hade dålig ekonomi och hela college var ruinerat. Men så dör den här Stiles så småningom och man kallar alltså den Timothy Dwight som rektor dit. Och... Denne unge broder Timothy Dwight, han dog dock 1818 tror jag. Han fick prostatacancer, men innan dess så han att göra mycket för Herren på universitetet. Och i de regioner som vi nu rör oss, så är det ju samma regioner som så småningom fick vara med om så stora väckelser under Charles Finney på 1840-talet. Och det rörde sig väldigt mycket tankar kring de sista tiderna. Vi hade William Miller och vi hade också Joseph Smith som skapade mormonerna. Kan du stänga av den där så blir jag glad. Och, men det var just detta område, där ligger ju också Yale University. Och, men redan då så hade det ju hänt, väckelsen gick fram i Kentucky. Och då var det ju frågan om sådana här lägermöten. Jag tror vi har något camp meeting bild någonstans i din lista. Det stavas nummer C, så det är ganska långt uppåt. Vi ska se, camp meeting. Nej. Ja, ja. Hur som helst så var det otroliga camp meetings vid den här tiden. Och de hade ju sådana här riders, preachers, som reste runt på häst och predikade i alla nybyggarsamhällen. Och 1801 så hade man lägermöten på en plats som heter Cane Ridge i Kentucky. Man samlade 25 000 människor. Man predikade från olika platser, olika vagnar. Det stod predikanter precis överallt. Och istället för att dessa nybyggare som var kända för sitt ogudaktiga liv och sina svordomar, hårda typer, så istället så blir det fromhet och religiös vördnad fick man nu för Kentucky och vad som pågick där. Och det ligger där mitt i Mellanvästen. Och fortfarande så... tänkte man ju tillbaka på östkusten och den första stora uppvaknandet som hade varit där.
Men den är Timothy som vi pratar om, vars både farfar och morfar var ju kända personer. Hans farfar var överste och som hade haft stor betydelse under befrielsekriget. Och denne Timothy var mycket omtyckt och mycket intelligent. Han lärde sig alfabetet på en timma tillsammans med sin mamma. Han i hemlighet lärde sig att tala latin som liten pojk. Och han kom till universitetet Yale när han var 13 år. Men han var väldigt uttråkad därför att det var ingen utmaning för honom undervisningen där. Så att han levde ett tag borta från Gud och försummade sina studier. Men när han hade hjälp av sin handledare och fick ledas närmare Jesus, så tog han det väldigt bra och började att studera varje morgon klockan 3:30. Och när han så småningom 43 år anlände till Yale 1795, så är situationen väldigt ogudaktig på skolan. Och endast 10% av eleverna kallade sig överhuvudtaget kristna. På grund av, som jag sa, den förändring som hade skett i tänkandet när det gällde upplysningstidens filosofer, som hade spritt sin lära också med gratis litteratur på skolorna. Och många amerikaner fick nu lära känna dessa franska religionskritiker. Och det var verkligen någonting att oroa sig för. Och till och med framstående studenter vid Yale tog till sig den här undervisningen. Och det var en tid för ateismen i Amerika som bara blommade ut. Och Dwight, han kom ju dit till skolan trots att han till och med fick så aggressiva anfall från eleverna att han skakade i bena. Så, och med eleverna tänkte att människan är bara en slump och hon kan göra precis vad hon vill. Det finns inga auktoriteter att böja sig för. Och att den juriska människan är det som gäller. Att det är njutning som gäller. Så börjar denne Dwight förstå att ska jag nå dessa studenter med sanningen, så måste jag också förkunna och låta ha offentliga diskussioner på områden som de vill prata om. Och därför när eleverna sa att de ville prata om skrifterna i gamla och nya testamentet verkligen är Guds ord. Och det tog han upp. Men han var så väl påläst och förberedd på detta område så han kunde knäppa dem alla på fingrarna. Han hade sådant motiverat försvar av Bibelns inspiration så att han fick ungdomarna med sig. Och i och med att han inte hade backat och varit feg och backat ur detta, så kunde han försvara Bibeln på ett sätt som aldrig eleverna, de glömde inte det här. De fick mer och mer respekt för honom och hans också starka intryck även på stjärneleverna på skolan. Och man säger att när man lyssnar till honom så var det en ständig fest. Han var väldigt disciplinerad och logisk i sin undervisning. Det fanns en kraft i det han undervisade som han aldrig hade sett. Och hans liv var så ädelt och han hade ett vackert utseende. Han var allmänt värdad och älskad. Och redan 1797 så började man se tecken på en förändring på Yale University. Och när en grupp av 25 studenter bildade, precis som Wesley gjorde, en holy club på universitetet på Yale. Fast man kallade det för The Moral Society of Yale College.
Och det hade ju då hänt i England mer än 50 år tidigare. Och nu hände det då i gemenskapen bland studenterna på Yale College. Och det hade också hänt även i Northampton under the first awakening där under Jonathan Edwards. Och som sin farfar, eller morfar var det ju, så trodde Dwight att det var bara Gud som kunde egentligen sända en väckelse. Och han sa att det är precis som med jordbruket. Om ni sår någonting, plantera frön, så kommer det så småningom att bära frukt. Och han sa, man måste vattna dessa frön som vi har sått med bibelläsning, bön och samtal och diskussioner mellan kristna. Genom att man prövar sig själv och studerar katechesen. Och det är inte tillfällighet att denne Dwight, han främjade väckelsen på samma sätt som sin berömde morfar. Men det var ju inte alla då som stödde detta med väckelsekristendom. Han fick också uppleva mycket motstånd ifrån så kallade studerade män. Och det var ju främst män då. Och trots att man kan ju tycka att vad i all sin dag hade de varit rädda för, att folk börjar leva mer rättfärdigt och följer Gud. Och vem skulle inte välkomna en väckelse ifrån Gud? Men nu ska vi titta på väckelsen som börjar 1802, och vi tar en paus först. Och 1802 så kom en ny fas av väckelse till Yale University. Och en tredjedel av eleverna börjar nu utropa att de är kristna. Och man säger att väckelsen var som en rusande mäktig vind. Och en av dem som blev frälsta, han hette Humphrey. Han blev sen rektor på ett annat universitet som hette Amherst. Och där dit tog han med sig väckelsen. Han fick med sig från 1802. Men det var så att hela colleget skakade, står det. Och hela massan av elever verkade försöka pressa sig in i Guds rike. Och det var en lovsång, glädje och tacksägelse ifrån alla vänner som hade bett så länge om att den heliga ande skulle bli utgjuten. Och väckelsen hade ju börjat med dessa holy clubs som hade samlats för att be under flera månader. Och de fick sannoliken bönesvar. Och sen så spreds det också sig till lärarna, och då blev det ju en ännu större fart på väckelsen. Och i slutet av året så hade 58 studenter gått med i församlingen på universitetet. Och högskolans första kemiprofessor Benjamin Silliman, han skrev hem till sin mamma och berättade vad som pågick på skolan. Och han beskrev skolan som ett tempel där studenterna levde i bön och överflödande uppmuntran till varandra. Och denna väckelse lämnade också starkt intryck på Dwight som själavårdade studenterna. Han hade verkligen fått bönesvar och hans vision hade verkligen blivit förverkligad. Och sett denna väckelse sprida sig från student till student. Människor som förut var blyga och inte vågade säga något om tron på Jesus står nu upp frimodigt, offentligt och bekänner sin tro på Gud. Och det var så stor förändring
så att det innebar glädje över hela samhället. Och var helst man såg dessa studenter, oavsett om de var i kapellet, i hallen eller på skolan eller ute på promenader, så var det allmänna samtalet ibland folk: sannoliken har inte Gud kommit till denna plats.